bruna jag pratade om som vi tyckte var så fint. Golvet? Ja, det bruna golvet. Ja, men här, men du tror inte att om man tar hit en slip och slipar golvet och oljar det eller såpar det så kommer det få en... Då får vi fram trägolvet på ett annat sätt, tror jag. Med... Ja, fast nu kommer vi överens om det bruna golvet förut. Det bruna? Ja, vi pratade om det. Så... Vem har du redan anlitat, sa du? Ja, det är han. Han gör ju... Det är ju all service. Han har jag läst om, och jag vet vem det är sedan tidigare, men han, det är inga... Du, Tommy, ja. Du vet att han är duktig också? Ja, han ska vara duktig, det... Ja, men bra, bara det blir gjort så. Ja. Vad är det? Ja, det kan vara han... Jävlar! Bra dräckorna igen. Hallå, hej. Vad tjenar Jonas? Va? Fy fan, det var länge sedan vi sågs. Ja, det stämmer. Det är därför du ringde till mig, för du ville ha en golvläggare. Precis, nu har inte jag riktigt lagt. Ja, jo. All service mellan himmel och golv, som det heter i annonsen. Ja. Och det är klart att jag har lagt några, inte många golv sådär, men jag... Jag funderar på att lägga mer golv så, men jag har inte riktigt fått in sådana jobb än. Men det var roligt att du ringde, så fick jag mitt första jobb här. Ja. Någon gång måste jag vara den första, Jonas. Va? Men det blir inga problem så. Nej, för fan. Ser ut som jag har några problem. Nej. Finns det några problem i världen, då är jag där direkt och tar på mig det. Ja. Vad var det för golv vi skulle lägga då? Är det plattgolv eller vanligt golv? Du... Precis, betalningen kan vi ta på en gång, men då får du föra med till bilen här. Kom då. Om vi säger så här. Nu har jag ganska seriös så här. Det var golv, sa det. Brunt golv, nej. Ja, det var brunt golv. Brunt golv. 5, 2, 3, 1. Det här kanske vi kan ta... Jag vet inte. Momsfritt. Ja, det var det var. Så där, och jag fick en liten fortkörning och sen tog jag en liten grillbuffé på kiosken. Bara mest för att jag var lite hungrig, kanske. Mm. Jag kan inte jobba när jag är mätt. Det kan vi ta sen. Och vi kan ta det lite... Fan, det är det här jag tycker är bästa med dig, Jonas. Va? Att ta det sen. Ja. Fy fan, jag börjar fatta det här då. Jag vann! Tjenare! Det där måste snart fästa din. Yes! Här är vår golvläggare, ja. I alla fall. Tjenare, Stomtom heter jag. Emma. Tjenare, Emma. Ja, nej, det tog sån tid när jag skulle vara här, för jag ville ha vitt och jag ville ha fräscht, att jag stod i regn och tänkte, och sen så pratade jag med Jonas, men då kom vi fram till, eller ja, att jag vill ha det här golvet i alla fall. Så ser det ut. Jag tror det blir bra, för att det blir liksom, det blir ljust och det blir fräscht och sådär. Och nu idag kommer golvläggaren också, så är igång redan idag, så det känns bra. Tommy. Oj. Vad är det här för någonting? Ja, det här är själva mattan då, som vi ska lägga in där. Men den är ju blå. Ja. Den här är brun. Det är här mattan vi vill ha. Ja, precis. Har du fått sen hem? Är det bra kvalitet, ja, titta. Går du att byta mattan? Det är det här. Det är riktigt bra kvalitet. Jag kan det behålla som ett prov. Ja, precis. Ja, men titta vad jävla bra. Det här är alltid vardagsrummet som kan bytas. Ja, precis. Ja, golvet alltså. Ska kolla lite först bara om det är någon murmeldjur under golvet här. Man kanske bygger bon här under, och då måste jag liksom försöka... Oj. Nej, det får inte vara här. Det är ett nytt golv som ska läggas ut därifrån, gå till skogen kanske och göra en egen koja. Nu. Det var det jag trodde. Det bor sorkar under här. Det är en flersorksfamilj som bor här i något stort radhus. Kommer de här sorkarna bo kvar då kommer det gå till helvete här. Nu kom pappan hem. Pappa sork. Så är det en mamma, hör jag där. 4 bröder, 3 systrar och en lille och bror. Förbannat. Ja, men då lär vi försöka skrämma iväg där jävla sorkarna. De kan inte vara kvar här nu när jag lägger golvet. Ser det ut som en golvläggare? Tycker du att det ser bra ut eller? Jag tror att man får ge honom en chans. En chans? Vet du hur mycket pengar det här är? Vi har lagt jättemycket. Jonas, snälla. Men ge honom en chans. Vad är det här? Vad gör du?
Filmar ni? Nej, jag tror inte att de gör det. Emma, vi, får, vi tar... Se, de filmar ju... Ta bort mikrofonen. Det här kan inte ha mig till TV, förstår ni väl? Vi tar det lite lugnt här. För jag är jättelugnt. Sluta filma! Sluta filma! Jonas, kom hit! Ja... Många lägger ju foder under golvet, men jag tycker att det här golvet är ganska bra, fått bort sorkarna. Och då tycker jag att många tar en foglista, så här jävla fogmatta eller någonting underlägg, men jag tar vanliga burkar. Häng ut så här! Hoppa lite fram på golvet så här! Lägg ut det här! Ja! Mattan! Jag går bra här! Ingen fara alls! Ut på mattan! Lägg ut den! Jag har en spikpistol! Jo, vad ska du göra? Jag lever för fan på fast matta! Hur sitter mattan så? Spikarna sätter sig direkt om! Du är helt jävla sjuk i huvudet! Vad fan gör du? Emma heter jag. Hej, är det Dennis? Glada golv. Ja, skulle du kunna komma hit? För det är så här att jag har tagit en mattläggare och han är helt galen. Han skjuter, han är helt... Ja. Gud vad bra du är här. Du måste komma in. Han håller på att förstöra mitt golv. Det är någon jävla stångtomme. Han håller på med spikpistolen. Hör du? Det där är spikpistolen. Han håller på att spika... Han håller på att skjuta mig, han är helt galen, du måste gå in och kolla snabbt. Alltså, han har lagt blått golv, jag beställde brunt golv, nu är det blått golv, han har lagt pantburkar över golvet. Det håller på, han håller på, mitt hem, vi, alltså vi, jag... Vi går in och kikar, vi går in och kollar. Hallå! Men vad är det? Vad håller du på med? Ja, jag lägger en matta, vad fan ser det ut som? Men vad är det för material då? Material. Det är helt vanligt jävla skitmaterial. Fannat. Ja, men visst. Jag kan åka härifrån. Jag behöver inte vara här. Jag är överflödig. Ja, nu kanske jag har lite otur där. För jag hade inte rätta mattan hemma så där. Jag har hållit på med mattläggningar nästan aldrig. Men ändå så får jag skit. Förbannad, ska bli så förbannat orättvist behandlad. Är det förstört? Går du rädda det här? Det är nästan till katastrof. Det är så. Visa den där jävlarna. Jävla idioter! Förbannad! Jävla idioter! Wow! Nej, ta det bara lugnt. Ta det lite lugnt. Tommy. Ta det lugnt bara. Allt blir bra om... Nej. Fannat! Anna! Nej! Fan! Sluta! Sluta! Tom...